Medeltiden. Den mörka tiden. En tydlig bild. Vad utmärker medeltiden? Kristna tron har omfattat denna tidsepok som sin egen vagga. Kyrkan innehar vägen till filosofin och vetenskapen. Alla individer trodde på himmel och helvete. Det fanns ingen annan väg att ta. Onda och mestadels själviska val ansågs inte vara en troendes val, utan en synd. En tid av starka kontraster är vad som var ont och vad som var gott. En tid av illustrationer, en tid av helgon, en tid av förakt. Hur såg den medeltida världsbilden ut? Och hur kom det att påverka bildkonsten i stort? En gemensam världsbild är vad som förespråkas under medeltiden. Universum var sfäriskt och i centrum befann sig den stillastående klotformiga jorden. Runt vilket alla de kända himlakropparna snurrade i cirkelformiga banor i den egocentriska världsbilden. Augustinus, en filosof, en retoriker, en teolog och en, minst sagt, kyrkofader. Han utvecklar en syn på retorikens roll i kristendomen. Bekännelsen bland annat är också ett verk som han skildrar. Konversionen som ett förlopp i två steg. Att se intellektuellt i kristendomens verk och budskap. Kulturyttringarna i bildkonsten. Bildvärlden var unik och hade berikats från första början av kyrkorna. Det finns föremål och konster som länge har utgjort en stor del av konstens utveckling och dess definition. En omfattande del från fantastiska kalkmålningar till detaljerade föremål utanför bildkonsten som altarskåp, träskulpturer och dopfuntar var något man smyckade och tillgjorde små budskap på. En typisk men ändå unik kalkmålning som bevaras från Sverige är bland annat Heliga tre kungar. Denna målning är målad på trä. De flesta kyrkor är och var stenkyrkor. Vi gjorde målare på kalkputs, därav benämningen kalkmålningar. Men som ni ser på bilden så är denna målning gjord på trä, då träkyrkor också fanns och existerade. Dessa daterar ifrån 1100-talet till 1500-talet. Motivet i den första kristna framställningen kan man se att stilen nästan var idealisk med äldre romerska bildkonsten. Men ändrades till kristna motiv med en helt ny innebörd. Innehållet i målningarna som befanns i kyrkorna hade alltid en biblisk motiv eller undertext. Motiven var placerade i specifika platser i kyrkan. Tydligt budskap. Ett exempel är vid nådastolen. Domstol kan man också förstå det som. Är som man ser en bild av Gud Fader som håller sin korsfäste son i famnen och med den heliga anden i form av en duva som svävar över de två. Ett sätt att försöka få fram och förklara rent bildmässigt något som var både abstrakt och svårt att förklara med ord. Ett annat motiv som brukar placeras vid absiden, altarrummet, var Marie Kröning, väsentlig gestalt i den kristna läran under 1200-talet. Så för att få en kontakt med Gud så var man tvungen att ta vägen via kyrkan. Där fick man fram sin frälsning och bedömning ifall man var icke-troende eller troende. Ifall man var troende så fick man evigt liv i paradiset Gud lovat. Ifall man ansågs vara ond så fick man hamna i helvetet som många fruktade. Denna heliga konst som fanns i kyrkorna hade väldigt stort inflytande på hur man porträtterar upp helvetet som en hemsk plats. Målningen och avbildningen av motiven som Jungfru Maria var något som man använde som en helig moralisk förebild för många, i bland annat medeltida Sverige. Gudomliga komedin av Dante Alighieri. Nio cirklar och kretsar är helvetet strukturerat i. Allt djupare ner eftersom antalet synder blir färre, men synden allt grövre och straffet ett följaktligt värre. Denna modell är så kallad contrapasso, vilket betyder eller kan ha definitionen ett straff som passar synden. En sammanfattning. Stå under den högre makten, kyrkan, och leva en vardag där kyrkans litteratur och porträttering förespråkade om vad som var acceptabelt och icke-acceptabelt inom förnuftets sträckning, var inom normen. Ett samhälle där ens tycke kan leda till en synd, och skildringar av filosofer som William av Ockham att skilja på tron och vetande. En tidsepok av filosofer och teologer och kyrkofadrar inramas in av heliga motiv inom kyrkan och helvetiska synder ifall man gick emot strömmens lära. Det är relativt svårt att försöka se en parallell mellan dåtiden till nutiden, då väldigt mycket har skett från medeltiden till nutiden.
men en tydlig markör på bland annat konstens definition, hur en plattform bildades och hur den har levt vidare ända från medeltiden är helt fantastiskt. Tack så mycket.